Man fick hoppa så mycket trampoliner. Det, och så får man göra en massa roliga saker. Som vad då? Som man får typ lära sig att göra skruven och olika sorters hytt och sådana hoppsaker. Jag har lärt mig att göra framåtvolter och sideflips. Och det är sidovolter. Mm, det låter jättesvårt, är det det? Ja, eller det är lättare än vad man tror. Nej, de var ganska orädda, de sommarlovslediga som anmält sig till kursen Summer Jump på Klippans gymnastikkrets. Under 2 veckor har drygt 20 barn fått lära sig en mängd olika trampolintrick. Och med tanke på att var och varannan trädgård idag huserar en studsmatta så för det med sig både för- och nackdelar för tränarna. Jo, man säger att de har den här tekniken som de kör med studsmatta som är lite felaktig om man jämför med här liksom. Så det blir att de tror att de kan en del mer och så blir det lite fel knast, men det går. Vad brukar de vara mest nöjda med när de har klarat? Ja, det är väl volterna då när de landar sin första volt och blir glada så liksom. Mm. Vad har du lärt dig nu under veckan då? Alltså man kan liksom utveckla saker vad man har gjort och förnya dem. Vad är det som är svårast? Rygg. Rygg, det får du förklara. Man hoppar och sen lägger man sig på rygg och sen så studsar man upp. Helt raklång då eller? Ungefär. Eller ska man, kan man benen liksom lite upp i luften typ? Ah, det ser ganska svårt ut. Ja, det är det. Det är inte farligt om man kan landa på nacken eller något? Nej, det är inte så farligt. Jag gjorde så en kul massage.